Han lämnade vi kvar med rösterna och tvångstankarna. Vi körde bara på. Livet är kort och vi ville ha kul. Första spelningen blev på krogens Rebacka i Stockholm. Jag tror vi sålde slut 7 kvällar i rad och till slut orkade vi inte spela mer. Vi gjorde över 100 spelningar det här varvet och vi spelade in en skiva. Åren gick och det hann gå ytterligare 23 år.